Vi har haft olika typer av case Det har varit ute och använt lokalsamhället som resurs för att bättre förstå och använda data som sen ska komma lokalsamhället till, till nytta. Vi tar med oss myndigheter, landsting, företag eventuellt ut i lokalsamhället för att titta på men hur använder de sin data i lokalsamhällets tjänst och hur kan man använda lokalsamhället som resurs för att tydligare utveckla deras egna tjänster. Det kan handla om att man har en digital tjänst, en, en myndighetssida eller en app som en myndighet har där man har en viss typ av användare. Man vill bättre förstå hur använder de här användarna den här tjänsten i vardagen och framförallt vilken typ av data är det de genererar. Och en annan väldigt viktig sak är vilka användare är det som saknas i den data som finns i inom tjänsten. Just det, för just där har ni kommit fram till att det finns några saker som saknas och är fel här, eller ja, behöver förb förbättras i alla fall? I alla fall på några av de tjänster som jag tittar på. Att, eh, det kan vara så att har man utvecklat en tjänst som eh, som lämpar sig väldigt väl för en viss kategori människor, till exempel en vit medelklass, svensk, så det är det bara de som använder tjänsten. Och det innebär att det är bara de som blir representerade i användardatan. Och det kan göra att det faktiskt bara blir de som sen blir gynnade i en iteration av tjänsten. Det har vi sett ganska tydligt i ett av våra case. Som är något som vi hoppas kunna adressera både genom att prata med myndigheter men också genom fortsatta forskningsinsatser. Och Just nu, hur många projekt har ni genomfört och håller på att genomföra? Det beror på hur man räknar. Vissa projekt är att ta fram ett öppna dataspel. Vissa projekt är att bygga ett, kart ett digitalt kartbord. Andra är mycket större insatser där man jobbar tillsammans med, med en myndighet. Men vi är väl tio stycken case som vi säger, liksom, som finns i pipen där och sen har vi några som ska sys ihop. Och Sen ser vi att fortsättningen av året är liksom att titta på ja, men hur ska vi upp och prata mer om de här frågorna strukturellt. Man kan säga att det är en liten blandning av vad ska säga, utbildningsinsatser med insiktsinsatser och eh, rena konkret dataknådning. Vilka projekt är det ni har varit mest datanära i i de här eh, sakerna som ni har genomfört? Dels ett projekt, eller ett case som heter Kontaktvägar där vi har jobbat tillsammans med Konsumentverket och tittat på deras konsumentvägledningstjänst Hallå konsument. Där har vi jobbat en hel del med deras användardata. Vi har också jobbat med landstinget i Värmland och deras folkhälsodata där vi både liksom har tittat på kvaliteten i den datan men sen också hur man kan använda den för framtida innovationer. Sen är ju data också någonting relativt så. Vi har ju pratat en del om att vi, liksom, hur värderas data? Är det så att data bara för att den finns i ett snyggt en kylark är mer värd än en upplevelse och det har varit någonting som vi har fått lära oss genom att jobba väldigt nära med civilsamhället som har fått påminna oss datanördar om det ibland. Kan du kort introducera de olika projekt som ni har genomfört? Oj, det är kontaktvägar tillsammans. Jag kanske inte ska nämna alla som varit med i varje projekt, men kontaktvägar, money from Sweden, det digitala kartbordet, open for citizens del 1 och del 2, öppna dataspelet, Digitala skärmar är ett projekt som är på väg att komma igång. Vad har jag glömt? Ja, ni har ett projekt som handlar om att titta på hur man som sportare, idrottare rör sig och så, eller hur? Ja, vi började titta på tillsammans med Fritidsbanken att göra en datainsamling baserat på utlån från deras, deras lokala fritidsbank på Kronoparken. Fritidsbanken är egentligen ett sportbibliotek där man kan låna sportutrustning. Och hur gick det med det projektet? Det gick åt helvete. Det. Eh, och det lärde vi oss väldigt mycket genom att göra det. Och det handlar om vilka förväntningar vi som forskningsinstitut har på civilsamhället. Det handlar om vilka förväntningar vi som är ganska tekniskt initierade har på personer som kanske liksom inte alls är tekniskt initierade och även en hel del frågor Liksom om datalagring. Själva projektet, det funkar inte alls men det ledde till en ansökan som vi gjorde tillsammans med Fritidsbanken där vi ville titta på hur kan vi hjälpa civilsamhället att bättre bli en resurs för att jobba med datadriven innovation?